Tjena allihopa, så här är Endron One Genom och jag välkomna ska ni... Oj, vad händer nu då? What the fuck? Stå kvar där nu, okej? Okay? Stå kvar där nu. Tjena allihopa, så här är Endron One Genom och jag välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag hörni så ska jag göra en liten review på datorn jag unboxade för ungefär en månad sedan. Omen-dator från HP. Och jag tänker berätta vad jag tycker om den, vad som är dåligt och vad som är bra. Och sådana saker för datorn liksom, så... Nu tillbaka, bara ta det lugnt så drar vi igång helt enkelt. Okej, så det första jag såg på den här datorn, det var ju liksom den här loggan här. Ni ser att det är en liten logga. Där. Här är den. Och jag trodde faktiskt den skulle lysa, men det gjorde den faktiskt inte. Så det var lite tråkigt, men det gör inte så mycket. Utseende är ju inte allt på datorn, men utseendemässigt annars är den ganska clean. Den är inte så jättemycket saker på den. Ni ser ju själv att det är ganska clean. Det är så här svart matt, eller säger man. Det är svårt att förklara hur en... Jag skiter på att förklara, men den är i alla fall lite så här gråsvart på utsidan. Och insidan... Ja, så insidan ser ut så här. Det är röda knappar på tangentbordet som man ser ganska bra. Och det är faktiskt lysande knappar också. Och skärmen är, jag tror den var 17,3 tum, tror jag den var. Den är ganska stor för att vara en bärbar dator. Det jag inte gillar med den här datorn, det är att det bara är en sån här touchgrej. Det är inga sådär, jag tycker om att det är knappar under en sån här touchgrej. Men det funkar ju skitbra, den reagerar ganska snabbt. Så den funkar skitbra helt enkelt. Och när man väl drar på datorn så gör man bara så här, bam. Så går den på, så lyser knapparna rött också, det är nice. Så kan man ändra liksom om du vill ha lite såhär utan lysen eller med lysen. När du väl har lyserna på så drar du mer batteri såklart. Så jag rekommenderar att inte köra med lyserna på när du väl kollar på film och såna saker. Men när du väl spelar kanske vill ha lampan på dig, för du har ju alltid kabeln i när du spelar. För du får inte full kapacitet i datorn när du väl har den här i. Om du inte har den här i, strömkabeln här, då får du inte max FPS på CS till exempel. Du måste ha kabeln i för att kunna få bra FPS på CS helt enkelt. Men den startar på typ 5 sekunder. Skit nice tycker jag i alla fall. Och sen ser det ut så här när man öppnar den. Boom, om en logga så där. Hur awesome som helst. Och prestanda på datorn, den är otroligt bra. Det är bra grejer i datorn för att vara en bärbar dator tycker jag. Det är skitbra spelkänsla igen också tycker jag. Man kan typ sitta i princip överallt med den här datorn. Man kan sitta inne på toaletten, man kan sitta inne i köket, sängen, soffan, utomhus. Det funkar sjukt jäkla bra i alla fall tycker jag. Och så har den en liten webcam här också. Here you go. Där. Den är inte så jättebra tycker jag i alla fall, men den duger i krig. Det finns bättre webcams, men den duger. Webcam är inte så jätteviktigt på bärbara datorer eller överlag när man är gamer tycker jag i alla fall. Det är inte jätteviktigt. Men den väger inte så jättemycket heller. Den är ganska lätt tycker jag i alla fall, om man jämför med vissa andra bärbara speldatorer eller gamingdatorer. Många undrar säkert, okej Saitos, vad har du för FPS i CS då? Jo, FPS i CS är ungefär mellan 200-300 fps på den här datorn. Och det är ganska bra för att vara en bärbar dator. Så den har i alla fall en såhär displayport här. En sån här liten mikrodisplayport. Två USB uttag här och en HDMI har ni här också. Och sen har ni med lite USB-portar här och ljud och mikrofon på sidan. Det är en i7, det är ett 1070 GTX i grafikkort i datorn. Den är superbra helt enkelt tycker jag i alla fall. Så det var allt för den här videon, hoppas ni verkligen gillar, glöm inte att ge videon en tumme upp och kommentera i kommentarerna om ni har en sån här dator eller vad har ni för datorer. Så kommentera jättegärna det så får jag jättegärna veta det. Så hörs vi, ni ses i nästa video, så hejdå!